var en gång en saga som ville ut och se sig om i världen. Och vart skulle den väl ställa färden om inte till lyckans öar, antikens Insule Fortunate utanför Afrikas kust. Och vid Madeira, det eldiga vinets ö, finner vi också mycket riktigt svenska Lloyds saga, där hon låter sitt vita, linjemjuka skrov vällustigt smekas av ljumma atlantvindar. Vi går ombord rätt in i sagas värld. Gripna av en tillfällig yrsel som väl får tillskrivas den maderamättade luften, slänger vi frikostigt vår reskassa i Atlanten till infödingarnas stora förnöjelse. Och eftersom vi sedan också har svårt att motstå de grant broderade dukar som de konstfärdiga öborna bjuder, blir vi här omåttligt populära. Vi går i land i Funchal, Maderas huvudstad och en av jordens erkänt vackraste platser. Vårt intresse fångas genast av den karaktäristiska oxleden, Maderas taxibil. Och så sommar det än är, tar vi plats i en sån där släde. Den kallas på originalspråket Carro och lämpar sig vida bättre än julfordon för Funchals branta och smala gator. På vår färd upp mot högre regioner har vi rikliga tillfällen att beundra utsikten och njuta av ett av världens mildaste klimat. Ett klimat som tillåter såväl Europa som tropikernas fruktträd att samtidigt blomma på både nord- och sydkusten. De molnomsvepta vulkantopparna skänker i förening med havets blå oändlighet en storslagen inramning åt kustlandskapets skönhet. Om man är riktigt lat så går det för sig att, som här, låta sig bäras tillbaka i en hängmatta. Men nog är väl roligare att uppliva sin ungdoms lärdomar i kälkbacksåkandets edla konst. Från kälkbacken till badplatsen är det i Madeira bara ett tuppfjät. Av med kläderna, på med baddräkten och så på huvudet i spat och tumla om i de saltmättade vågorna utan att, i den från Atlanten med en smal betongvägg avskilda bassängen, behöva vara rädd vare sig för att bli biten i tårna av en krabba eller uppvaktad av någon utsvulten haj. Inget ont om Stockholms skärgård eller vår svenska västkust, men... Det här är i alla fall något annat. Det är det här vi alla drömt och fantiserat om ända sedan avfärden från Sverige. Apropå det, så hade vi sån där glömt bort den där ruskiga lördags eftermiddagen hemma. En sån där grådaskig, trist och slaskig senvinterdag som bara Göteborg kan visa upp. Men snömodden och kylan gör avskedet lätt och med en sparad sommarsemester, ett gott humör och breddfylld av förväntningar går vi ombord. I och med att namnet skrivits in i portierens liggare har vi för någon tid definitivt klippt av vår jäktade och rastlösa vardagstillvaro. Och nu, pass på! Saga släpper lös sina 6700 hästkrafter som sakta men säkert pressar oss fram genom snögloppet. Vi resenärer gör oss omedelbart hemmastadda. Medan Adam renrakas så krusidullas Eva. Lite färg piffar alltid upp ytan, det tycker köksmästaren också, och garnerar sina assietter med en extra klick. Först sedan det så att säga rent yttre arbetet klarats av och befunnits hålla måttet vågar vi visa upp oss för våra medresenärer och tänka på att stilla den värsta hungern. Sjön suger och törstig blir man också. Den första solen kommer oss till mötes och vi tar tacksamt vara på minsta tillfälle att förjaga vinterblekheten, även om det sker med en filt om benen. Att tiden ombord kan tillbringas på många sätt, det visar oss disponent Johansson som vi hittar i baren vid ett glas öl. Svenskt exportöl, tacka för det. Och framför sig har han ett pussel. Nej, då var det allt bra mycket härligare ute på däck. Säg, hallå där, vem är det egentligen som filmar här? Lerduveskjutning blir en ny och fascinerande upplevelse. Och sanningen i uttrycket, all vår början blir svår, får de flesta av oss nogsamt erfara. Bättre lycka nästa gång. Men, pang, där for duvan all världens väg. Bravo!
Det skottet måste celebreras med ett glas. Och från bardisken, som skulle göra vilket lyxhotell som helst rättvisa, är steget inte långt till dansgolvet. Ja, jag menar förstås dansdäcket. Och till tonerna av ett dragspel från akterdäck går månen upp över den lättjefullt utsträckta Nordsjön. Dagen därpå i ala morgonstund stävar vi upp för Themsen och ser Londons skarpskurna siluett tona fram ur diset. Tower Bridge öppnar välkomnande sina armar. Den klippiga dimman ger sakta vika. Ett promsläp spräcker vattenspegeln. En storstad vaknar till liv. Människorna i London går en ny arbetsdag till mötes. Och nere vid fiskhamnen är arbetet redan i full gång. God morgon. Får vi åka med en bit? Eftersom vi denna gång inte har tid nog att så ingående se allt det som vi skulle vilja se, så gör vi klokt i att söka samband med den gemytliga engelske Bobbin, som är gästvänligheten och hjälpsamheten personifierad, och ber honom räcka oss en orienterande hand. Joho, den där byggnaden med de fyra små tornen på taket, det är den berömda Towern, den blodiga borgen. Och där borta, vid det under kriget svårt bombade området, ser vi Sankt Pauls katedralen, den protestantiska kristenhetens största kyrka. Här hittar vi också en av Londons allra äldsta gator, Watling Street, som kom till redan under romartiden. Det här är inte Sankt Markusplatsen i Venedig, som man kanske borde benägen att tro, utan Trafalgar Square. Men duvorna är i sin orädda närgångenhet ungefär detsamma. Jag tror duvan faktiskt är i hatten. Och så ilar vi snabbt tillbaka ombord för att hinna ta emot dagens officiella besök. Bland annat också Londons Lord Mayor, som gör oss den äran. Man kan uppleva London på många olika sätt, visar oss disponent Johansson. Hans svenska exportöl är som sig bör nu utbytt mot en kopp te. I vanliga fall uppehåller Saga reguljär passagerartrafik mellan Göteborg och London. Men idag, till er ära mitt herrskap, utökar den sin rutt att omspänna även sydligare trakter. Vi har passerat kanalen, krossat en bit av Atlanten, gjort ett givande strandhugg på Madeira och närmar oss nu under angenäm samvaro med allahanda sällskapsspel, som till exempel shuffleboard, den arkipelag utanför Afrikas kust som vi känner under namnet Kanarieöarna. Vi går i land i Las Palmas, den förnämsta hamnplatsen på ön Gran Canaria, som i likhet med de flesta öarna här utgörs av en slocknad vulkan. Den stelnade lavan som täcker sluttningarna är översållad med grottlika fördjupningar som av de fattiga öborna inrätts till spartanska bostäder. Kan man tänka sig en mera skärande kontrast till dessa jordhålor än de vita, ljusa höghusen som möter oss i Casablanca? För övrigt en plats som i sig själv är till bristningsgränsen fylld av motsättningar. Samtidigt som det är en hyperfunktionalistisk stad med ett internationellt storstadsliv och en kontinental lyxpublik, så är det också ett tiggarnas och trashankarnas tillhåll.
Det är en sällsam blandning av västerländsk kultur och österländsk mystik som här slår emot den. Den här araben har i bokstavlig bemärkelse gatan till sitt hem. Andra bor något bättre. Och bäst av dem alla har som sig bör sultanen. Liksom sprunget direkt ur tusen och en natt ligger här hans elfenbensvita palats. Och här, mina herrar, här kommer vi till haremspalatset. Låt oss titta in, bara av rent kulturhistoriskt intresse förstås. Hallå där. Jo, säg, det är några herrar från Sverige här som skulle vilja... jag sa inte det, ja, förlåt då. Och så lämnar vi då regenten bakom oss och utbrister med greve Snolski. Farväl i syner underbara på Afrikas, på sagans jord. Renskeppet ger signal att fara och ångan visslar hjält ombord. Och så ramlar vi mitt in i ett spanskt äventyr. Det är min mening att er konfundera med denna flotta entré. Jag vet att våran publik på spansk romantik är ganska blasé. Så jag har tillåtit mig fantisera en rätt förbryllande sång som ger visioner ifrån Madrid och Grönköping på samma gång. Till exempel den hatten jag bär kan man kalla en kvasilatinsk chimär. Den ser spansk ut, men den är inte spansk, den är allt. Inte kubansk eller fransk, den ser spansk ut, men den är inte spansk, den är faktiskt så svensk den kan bli. Och min sång sen, den är eldig och fin. På min vägg hänger en blott mandolin. Den ser spansk ut, men det gjordes Levin. Den är faktiskt så svensk den kan bli. Min känsla för söden är stor, och mig senoritorna glor. De vet att inom mig bor en hemmagjord spanjord. Ja, jag vet jag ser spansk ut, men jag är spansk. Jag är alls inte kubansk eller fransk. Jag ser spansk ut, men jag är inte spansk. Jag är faktiskt så svensk jag kan bli. Hej, ser jag inte spansk ut för dig? Nej, det finns ingen spansk ut i mig. Efter detta sällsamma mellanspel närmar vi oss Portugal och fångar med kikarlinsen in en första glimt av Lissabon, där den underbart vackert breder ut sig på strandsluttningen vid floden Tejos mynning. Redan under forntiden var Lissabon, eller Olisipo som staden då hette, en viktig handelsplats, och under romartiden blev den en medelpunkt för hela den latinska kulturen. Det är alltså en hamn med traditioner vi glider in i. Ja, det här pusslet börjar visst också bli en tradition. Men i glaset är det nu, ja, vad skulle man väl dricka i Portugal om inte portvin? Praça da Comércia, eller som det efter kung Josef den förstes ryttarstaty även kallas, Svarta hästtorget, är med rätta prisat som ett av Europas allra vackraste torg. Parken i Estoril skäms inte heller för sig. Och som gamla Skansenbesökare försummar vi naturligtvis inte att hälsa på i den zoologiska trädgården. Oho, en oavsiktlig reklam för Metro. Nå, välbekommet i alla fall. Av Portugals många namnkunniga sjöfarare är väl Vasco da Gama, han som fann vägen till underlandet Indien, den för oss mest kände. Det här magnifika templet är rest till hans ära. Tillbaka i det brokiga gatulivet har vi rikliga tillfällen att beundra portugisiskans förnäma hållning, värdigen stjärnmannekäng. Och förklaringen ligger i det ofta mycket tunga bördor som landets döttrar har försedd att bära på sina huvuden. Så, mina damer i salongen, det blir bäst att för framtiden bära sina 3 liter morgonmjölk på huvudknoppen. Thank you.
Ja, mitt herrskap. Ingenting varade ju beständigt. Allt har som bekant ett slut. Till och med ett pussel. Och något undantag från den regeln utgör inte heller en kryssning. Inte ens en sagokryssning.